Nu följer Nyhetshelgen med Ingrid och Maria. Hejsan, god dag allesammans, vänner och fiender och eventuellt andra där ute i Svea rike och runt om i världen. Har vi faktiskt tittar, Ingrid. Jag heter Maria Selander och min vän Ingrid Karlqvist är med mig som vanligt när vi idag kickar igång Nyhetshelgen 181. Ja, det gör vi, och det heter skräckvälde. Vilka är det som står för skräckväldet? Det är ju de hemska människorna som sitter i vår nya regering samt stödpartiet SD. Vi ser ju längst till vänster Jimmie Åkesson, Ebba Busch, Tuffe Uffe Kristersson och Johan Persson längst till höger. Och i bakgrunden där, Inger, ser vi riktigt läskiga skräckfigurer. Ja, där har vi Frankensteins monster och lite vampyrer och vad det nu kan vara för någonting som Daniel har petat in. Jag tycker det ser ut som att det är Freddy Krueger från Terror på Elm Street, och sen är det den vansinnigt läskiga Regan från Exorcisten. Just det, just det. Ja, och det är naturligtvis inte det. Jag så tycker att den nya regeringen är ett skräckvälde. Men om man läser Aftonbladet, Expressen, DN, Svenska Dagbladet, Sveriges Radio, Sveriges Television, så är det ju ingen måtta på hur de kommer att förstöra och fullständigt förgöra Sverige. Nej, frågan är om inte Sverige redan har förvandlats till en diktatur eller Nordkorea ungefär. Ja. Hemska liksom, brott mot mänskligheten och allt möjligt på löpande band. Vi ska försöka och bena lite i det om en stund och givetvis sticka hål på det där tramset. Vi ska också, Ingrid, prata om att Twitter är befriat. Ja, häromdagen blev det ju klart att Elon Musk nu har faktiskt betalat pengarna, de 44 miljarderna dollar. Det är en sån svindlande summa, och stegade in på Twitters kontor med ett handfat, och handfat heter ju sink på engelska. Och då skrev han let it sink in, vilket inte blir, det blir ingen låt det sjunka in, men låt handfat sjunka in. Det funkar inte på svenska, men om man förstår att sink betyder handfat och även betyder sjunka, så blir det kul. Ja, mycket, mycket vitsigt. Det här ska vi fördjupa oss i om en stund och vad det eventuellt kan innebära för Twitters del och kanske även för yttrandefriheten i största allmänhet. Ny kärnkraft, Ingrid, det vill vi ha, eller? Ja, det vill vi då sannoliken. Igår kom det ju ut att Barsebäck, Uniper, de som driver Barsebäck, ja, det finns ju inget att driva mer än själva nedmonteringen just nu. Men de vill mycket gärna bygga ny kärnkraft där, och om detta grillades Ebba Busch i gårdagens Agenda. Idag är det ju då måndagen den 31 oktober. Det är vad som i USA kallas för Halloween. Där har vi vårt skräckiga tema ju på bilden. Vi var ju så roliga där ju. Precis. Ja. Och det heter ju då Allhelgona afton. Men det är ju ingenting vi har uppmärksammat för vi fick in Halloween, eftersom det är ju Alla helgons dag vi firar, men dagen före Alla helgons dag är ju alltid en, eller före en dag är ju alltid en afton, så att säga, en röd dag. Men nu vet jag inte när Alla helgons dag infaller, för den infaller ju alltid i samband med en helg, ja, så det är inte förrän på lördag. Det är på lördag, precis, precis. Ja, man har tagit bort det. Annars var ju alltid 1 november en helgdag tidigare. Det har man ändrat. Ja. Ja, just det. Men Halloween är en skojig högtid, tycker vi.
Det kommer väl, det är väl ursprungligen en keltisk tradition, om jag inte är helt missinformerad, felinformerad. Jo, nej, men det är det ju. Och ja, vi vill ju inleda programmet med att be er fortsätta tumma upp, kommentera, dela programmet. Förra podden har orkat sig upp i 11 000 views på YouTube, vilket är helt fantastiskt. Och det är alltså så att YouTubes algoritmer funkar på det viset att ju mer ni interagerar med oss, desto större spridning får podden. Så om ni bara skriver en kommentar och tumma upp och så, så. Och därmed desto fler tittare. Vi har ju kraftigt ökat. Alltså bara för någon månad sen så låg vi där runt 3,5 per program. Mm. Gick det bra så fick vi 5,000. Och nu har det bara stuckit upp som en raket. Så ni har stor del i detta, kära tittare. Absolut. Tack snälla alla tittare. Fortsätt tumma upp och dela och kommentera och allt det här, så blir vi jätteglada. Du Ingrid, vi har ett litet, som man brukar säga då på, i tv-sammanhang, kommersiellt budskap att förmedla. Ja. Vi ska prata lite igen om Aronia, Aronia Bäret och Aronia Butiken, som ju då säljer många olika produkter med det här bäret Aronia. Och här är då till exempel den här bulgariska Aronian som säljs i såna här lite små flaskor. Och då ska jag bara visa hur det ser ut när man dricker Aronia. Ja. Ingrid dricker det rent. Man kan spä ut det med juice eller med vatten om man vill det. Men Ingrid är en sån hårding som hon kör en shot rakt upp och ner. Så ser det ut. Det är lite bittert. Att... Det är skarpt om man inte spär ut det, men det kan man ju som sagt göra. Normalt brukar jag hälla en skvätt i min morgonjuice och det är jättegott. Mm. Vad är det då med det här aroniabäret? Jo, aronia har den högsta koncentrationen av antioxidanter som man har uppmätt i någon frukt. Det är mer än blåbär, det är mer än tranbär, det är mer än fläder och allt möjligt. Och aroniabutiken som sagt, där kan man då beställa den här juicen eller choklad med aronia i och sådär. Men man kan också köpa vitamin och schampo, vattenfilter och choklad med mera. Den här gången har vi ingen rabattkod. Men den som beställer för över 500 kronor ska veta att då blir det fri frakt. Mm. Jag såg, gå in på Aronia butiken och botanisera bland deras många finfina produkter. Då, Ingrid, ska vi bara också bibringa lyssnare och tittare ett mejl som vi har fått angående skenande matpriser som vi har pratat en hel del om. Ja, vi fick ett mejl häromdagen ifrån en kvinna som sa att ni har pratat mycket om det här med alltså matpriserna. Jag berättade ju om det här smörpaketet eller margarinpaketet som jag köpte för 75 kronor. Galet. Så högt har jag aldrig sett någon annanstans, men jag fick ju en jättehåll. Jo, den här kvinnan som hon säger då att hon har en nära vän som jobbar som key account manager inom livsmedel och förhandlar priser med de största kunderna såsom ICA, Coop, Hemköp, vad det nu kan vara. Och från och med februari har den här bekanten berättat, så kan vi räkna med att alla basvaror i princip kommer att gå upp med cirka 30%. Vissa över 80%. Sesam, olja, ris och liknande varor kommer att gå upp extremt mycket. Så, och detta kommer att ske i februari enligt hennes bekant. Så vi har ju sagt till er många gånger att ni ska preppa, att ni ska köpa. Nu är det verkligen hög tid för. Så glada ni kommer att vara om ni har matkällaren full med ris och andra produkter som är liksom ganska nödvändiga för överlevnaden. Mm. Ja, det är ett tips. Det var inte bara, många gjorde ju bunkrade då i början av covid ju, Ingrid. Och det är väl kanske läge att göra det igen. De flesta, alltså har man typ en källare eller så som där det är torrt och sådär så... kan ju saker stå ganska länge och saker håller ofta, alltså konserver och sånt, torrvaror, de håller ofta mycket längre än vad som står på datumet. Djupt. Ja, och är det andra saker så om man vill att de ska hålla i flera år så kan man köpa en sån här vakuumpackare.
Ja, och så är det många som tillämpar det systemet också, att de tar efterhand och fyller på efterhand. Man tar ur sitt förråd och så ställer man dit nya saker liksom löpande. Så det är också en metod. Du, nu ska vi prata om Elon köper Twitter och nätet går bananas, som jag har kallat detta avsnittet. Ja, ja, berätta för oss. Alltså det var ju faktiskt så här att det var natten mellan torsdag och fredag som jag, då var jag uppe tidigt på morgonen och var på toaletten vid 4-tiden eller någonting, och då hade det kommit en flash i min telefon. Där det såg att nu, med bara några timmar kvar till deadline, kom beskedet. Elon Musk är nu Twitters ägare. Wow! Det tänkte jag, tog en stund innan jag lyckades somna om sen, för att tvungen att läsa om allt som hade kommit ut om det här. Jo, det, då är det ju så att redan i våras så var ju Elon Musk intresserad av att köpa Twitter. Men då blev det liksom lite fnurra på tråden där, därför att frågan var: hur många användare har plattformen egentligen? Är det så att Twitter fuskar med hur de redovisar siffrorna, att det i själva verket är en jäkla massa så kallade bottar, alltså datorer som inte är någon riktiga människor? Och lite andra tveksamheter som gjorde att han började dra öronen åt sig, Elon Musk. Men då hade han ju redan lovat, han hade ju redan skrivit under något avtal där han skulle då köpa det för de här 44 miljarderna. Så då gjorde Twitter en motstämning mot honom och sa att om du inte gör det här så kommer vi att göra så och så. Och det skulle ha blivit rättegång, men det var då Elon Musk bestämde sig för att okej, jag gör det. Han hade alltså fått en deadline av en domare som gick ut nu i fredags då, och bara några timmar innan den här deadline gick ut så kom beskedet att jo, affären är i hamn. Och varför är detta då intressant? Jo, det är intressant av den anledningen att Twitter är ju inte den sociala nätverksplattformen som kanske har flest användare. Nej. Det är väl Facebook skulle jag tro, va? Men däremot så är det väldigt många inflytelserika människor som använder Twitter. Så det får väldigt stort genomslag många gånger, saker som finns på Twitter. Så därför har... Som blir tidningsartiklar och tv-inslag och så, därför att du har politiker, du har vd-ar, du har journalister och... Så därför får det stort genomslag när någonting händer på Twitter. Precis, så det är en väldigt viktig social medieplattform med väldigt mycket inflytelserika människor. Och det som Elon Musk är ju själv en väldigt flitig twittrare, och han har många gånger skrivit att jag älskar Twitter och så här. Han verkar förstå liksom det principiellt viktiga i hur Twitters innehåll styrs, av just den anledningen att den stora majoriteten av användare är inflytelserika människor, eller stora majoriteten, men det är liksom där de riktigt tunga folket finns. Det har väldigt stor betydelse vad som får genomslag på Twitter. Och Twitter har ju nu i ett antal år varit på dekis, kan man väl säga. Absolut. Det har blivit mer och mer politiskt korrekt. De har censurerat fler och fler. De slängde ut Donald Trump. De har slängt ut Miley Yiannopoulos, Alex Jones. Vad heter han? James, som har den här kanalen som gjorde så många avslöjanden. James O'Keefe och Project Veritas. Just precis. Tack för att du räddade mig där. Ja. Alltså det är väldigt... Alltså, människor som överhuvudtaget aldrig har sagt någonting elakt eller direkt lögnaktigt, utan de har spridit sanningar som makten, det vill säga demokraterna som är lierade med ledningarna för alla de här sociala mediebolagen, inte vill att folk ska få reda på, och då stänger man bara av dem. Och det var ju det som Elon Musk blev så upprörd över. Och jag menar, han hade möjlighet, vi blev också upprörda, men vi hade liksom ingen möjlighet att köpa Twitter. Nej, riktigt så bra stöd har vi inte än av tittare och lyssnare, kommer kanske. Nej, han blev jättearg när de stängde av hans kompisar på Babylon Bee. Ja. Det var liksom, ja, det är väl, det är en slags, ska vi säga, satirkanal. Ja. Då var det någon som skrev till honom att du borde köpa Twitter.
Och så svarade han, ja vad kostar det typ? Och det var nog lite där tanken föddes att jag gör det. Mm. Och eftersom han uppenbarligen älskar Twitter och själv är en väldigt flitig twittrare, så ja, det ena ledde till det andra och nu är vi här. Men som sagt, det var ju inte utan då hinder på vägen. Och det är väldigt många som är otroligt rädda för det här köpet, därför att de vill ha den här starka censuren som Twitter har sysslat med de senaste åren. Twitter var ju en gång i tiden hyfsat öppet. Alltså Alex Jones och Milo Yiannopoulos och alla sådana fanns ju på Twitter. Yeah. Yeah. Men för några år sedan så började man liksom tajta till snaran mer och mer. Och ja, började stänga av de som var obekväma helt enkelt. Mm. Och nu blir ju alla de PK-människorna alldeles desperata. Det är ju så. Det har vi sagt många gånger, men jag kan upprepa det igen. De har ju inga argument mot oss som använder vårt förnuft när vi tänker och skriver. Nej. Och deras enda sätt att vinna debatterna är att få tyst på oss. Och nu fattar ju de att nu kommer vi att kunna ta ut svängarna ännu mer och de riktigt vassa storheterna kommer tillbaka. Och vad ska de då sitta där med sina trigger warnings och säkra kommer. Ja. Ja, nej, som sagt var, han fick ju verkligen betala, vad sa du Inge, 44 miljarder dollar. Ja, jag tror det. Det känns inte klokt, men 44 miljarder dollar, det är en helt svindlande summa, men nu är det som sagt klart, men då är frågan, vad ska hända nu då? Vad händer härnäst? För att Elon Musk har ju själv, han twittrade med en gång när affären var klar, the bird is freed. Mm. Alltså, det är ju Twitterfågeln, det är ju en liten fågel. Ja. Så skrev han att nu är fågeln frisläppt. Ja, precis. Och då är frågan, alla de här politiskt korrekta vänstermänniskorna är helt livrädda för vad som ska hända nu, att kommer Twitter att bli en plattform där man får, du vet, hota folk och du vet, hata dem. Ja. Nej, det är ju inte det, är inte det det handlar om, utan det Elon Musk själv har sagt är att jag vill öppna upp Twitter för mer debatt från både höger och vänster. Och om jag gör detta rätt så kommer både höger och vänster extrema att bli irriterade på mig. Det är, det är min målsättning. Visst. Men liksom att han är väl lite av en sån här yttrandefrihetsfundamentalist, Musk. Så att yttrandefrihetsabsolutist kallar han sig. Ja, precis. Så att hans uttalade ambition är att liksom, många av dem som har stängts av, Alex Jones och alla sådana människor, de ska få komma tillbaka. Har han sagt i förlängningen. Just nu så sitter han med, har han berättat, med en arbetsgrupp som ska utreda liksom läget. Och han skriver själv på Twitter att i den här arbetsgruppen så han skriver så här: Twitter will be forming a content moderation council with widely diverse viewpoints. No major content decisions or account reinstatements will happen before that council convenes. Alltså det här rådet som ska vara människor från alla möjliga håll och kanter, höger och vänster och överallt, de ska diskutera hur moderationen på Twitter ska gå till, och när de är klara så då kommer det bli aktuellt att kanske låta en del av de här avstängda människorna få komma tillbaka. Så vi avvaktar det. Det har ju gått en massa rykten nu då sen den här affären gick igenom att Elon Musk redan har gått in och gjort en massa ändringar i koden, och det förnekar han. Ja, men det konstiga är att en av våra favoriter, Cat Turd, ni vet han som trummade till den dansande Donald Trump, han är ju en flitig twittrare, och han har plötsligt fått, jag tror det var 40 000 fler följare. Så någonting med shadowbanning har kanske försvunnit. För att plötsligt så upptäcker väldigt många fler. Och jag har också fått fler, men 40 000 fler. Nej. En handfull till eller någonting. Absolut. Vi får väl se vad som kommer fram. För det Elon Musk har gjort nu, det är att alltså, han bara marscherade in i princip. Alltså där den här, när affären väl gick i lås så verkar det ha gått väldigt snabbt. Förutom att han marscherade in med det här handfartet.
lätta att sink in, så ska han ha haft med sig ett helt team med egna ingenjörer från Tesla. Mm. Som gick in och liksom, alltså de frös allting så att man ingen kunde göra några ändringar i Twitters källkod. Nej. Utan de ska, och det är ju viktigt därför att de måste ju nu kunna se hur har de egentligen styrt detta. Så att inte de ska kunna ljuga och säga att nej, så har vi inte haft det. Det var jätteviktigt. Jag får bara säga en sak om den där befriade fågeln. Att EU-kommissionären Thierry Breton, han har då ansvar för inre marknad. Han twittrade genast ut då till Elon Musk som svar på det här "The bird is free". Så skrev han: "In Europe, the bird will fly by our rules." Mm. I Europa kommer fågeln att flyga med våra regler. Och det är tydligen inte så länge sedan man införde någon ny EU-lag. Att de här sociala medierna kan tvingas betala böter om de inte gör vissa saker. Så att det kommer ju inte att bli helt lätt för honom, kan vi säga. Nej, lite hotfullt, och det är en vinkande hand där också. Hej, Elon Musk har taggat honom då. Så att det är frågan hur de ska liksom... Ja, det ska bli intressant att följa hur de ska kunna tackla det. Mm. Det som redan har hänt är ju att de fyra högsta cheferna har fått sparken. Handgripligen lyftes ut på gatan! Ja, det är jätteroligt. Högste chefen, vdn då, Parag Agrawal, och ekonomidirektören Ned Segal, de eskorterades ut ur byggnaden, och de två chefsjuristerna fick också gå. Det var bland annat hon, den här vidriga Vajaya Gadde. Ja. Och vad jag förstår så blev hon, och även de två blev, ja, handgripligen eskorterade ut på gatan. Och det har pratats om att 75% av de 7500 anställda på Twitter ska få sparken. Det och vet då inte kan man ju undra, hur skulle Elon Musk kunna driva Twitter med bara 25% av den ursprungliga personalen? Jo, det ska vi visa er i ett klipp här från Matt Walsh, en av våra nya favoriter. Han som gjorde den där filmen What is a Woman, och som har gjort nu dokumentärer om de här transbarnen, om de stympade transbarnen och så. Jag tittar ofta på honom nu. Han har jätteintressanta grejer. Och här i det här klippet så har han hittat en TikTok-film från en kvinnlig Twitter-anställd. Och titta. Now, we previously talked about Musk's reported plan to fire a huge portion of the staff, which is a great idea. It's even a better idea than the pun, and the pun was a fantastic idea. And it's an even better idea in light of this. Here's a video that Libs of TikTok found and posted. This is another one of those TikTok videos where somebody goes through their daily routine. I have no idea why this is a trend, why these videos are so popular, but they are. So here is the daily routine of a Twitter employee. Watch. Welcome to a day in my life as a Twitter employee. So this past week, went to SF for the first time at a Twitter office, badged in. Honestly, took a moment to just soak everything in. What a blessing. Also started my morning off with an iced matcha from the Pert. Then I had a meeting, so quickly scheduled one of these little pod rooms, which were so cool. They're literally noise canceling. Took my meeting, got ready for lunch. Look how delicious this food looks. Oh my goodness, I was so overwhelmed. Then made my way down to this log cabin area. I don't know what this is, but it was really cool. Played some foosball with my friends to kind of unwind a bit. Also found this really cool meditation room that I thought was super neat. I didn't do any yoga, but they have this yoga room if you are a yogi, so also thought that was really cool. Had a couple more meetings in the afternoon, had a ton of projects that we needed to knock out. Say hi to my teammates. Went to the library to kind of get some more work done. Obviously had to have our afternoon coffee, so made some espresso. And then before leaving for the day, had some red wine that's on tap. Went up to the rooftop and just honestly enjoyed the beautiful weather. So awesome trip.
That no work was done at all. Well, she had a meeting. So she had a meeting for 15 minutes. I think there's a lot of fat we can trim here. I really think that there is. So he wants to fire 75% of employees. I think he probably fired 90% and we would be fine. I love how she says that she had to unwind by playing some foosball with her friends. Unwind? You just got to work an hour ago. You spent most of the time drinking coffee and hanging out and meditating. And you already have to unwind? If you have time for yoga and foosball and meditation during the workday, you aren't needed. Okay? Good rule of thumb there. If I was an employer, I might put all of that stuff in the office just so that I can fire whoever uses it. It gives people an opportunity to sort of tell on themselves. I think it's actually a brilliant idea. The more that I think about this, it's really not a bad idea. Have a swimming pool, have a hot tub, have a water park, have lounge chairs and reading material and, you know, all that kind of stuff. Have a room that says like it's the Netflix room, and you can just sit there and browse Netflix and watch Netflix movies. And anyone caught using any of that is fired automatically. Innan vi börjar prata mer om det, jag bara säga det är ju så här en automatöversättning. Och just den här blev det väldigt många konstiga saker. En abborre kom in mitt i allting. Ja. Och hon skulle blötlägga saker på jobbet. Men ni får överseende med det. Jag tror att även, alltså att ni förstod ju själva andemeningen med detta. Hon gör alltså en video om hur hon i princip inte gör någonting på jobbet. Hon går omkring och låtar sig och mediterar och gör yoga och spelar spel med sina kompisar. Ja, hon hade visst ett möte på en kvart och då var hon tvungen att varva ner efter det. Ja, det är helt makalöst. Och sen är hon uppe på soltaket och dricker vin där i Israel. Det säger en hel del om vissa saker. Men alltså, en annan kul grej då apropå detta, det är ju då att uppenbarligen så finns det fler chefer på Twitter än folk som verkligen jobbar. Alltså de anställda, många anställda som den här tjejen då verkar ju inte slita livet ur sig. Så frågan är, vem är det som gör någonting på Twitter? Börjar man ju undra. Ja. Därför att vi ser Elon Musk fick en fråga på Twitter att vad är det sjukaste du har upptäckt på Twitter? Ja, och så svarar han, ja, det verkar finnas 10 chefer för varje person som faktiskt gör någonting. och så är det någon som lägger den här jätteroliga memen då, liksom, med en massa människor som står, det är väl typ 10 pers som står och tittar på när en gräver. Och då skriver Elon Musk som en kommentar där att ja, ungefär så. Så att, och han har ju som sagt, han har ju varnat för att han har ju sagt att typ 75% av personalen kan packa och dra. Vi får väl se hur det blir med det. Men jag förstår inte hur de överhuvudtaget drar in pengar. Alltså de har ju ingen annan, det finns inga prenumerationer, så att det är ju bara reklam. Och vi ser man reklam, men inte några mängder. Nej. Jag fattar inte hur de kan dra runt detta med så många anställda och att de dessutom ska ha det lyxigt och gratis vin och gratis allt utan att göra någonting. Kan det vara så att de kanske säljer användarnas uppgifter? Ja. Till exempel, du vet. På något sätt, vi vet inte vad han kommer att hitta, men de är uppenbarligen i full gång och kollar läget i källkoderna hos Twitter. Det ska bli mycket spännande att ta del av hur det ser ut bakom kulisserna där. Han kan ju få fram både det ena och det andra, Elon Musk. Ja, då går vi vidare till Barsebäck. Ja, det gör vi. Jag växte ju upp väldigt nära Barsebäck i Bjärred och det var ingen som tyckte att det var något konstigt med ett kärnkraftverk där. Ända till danskarna började härja. De hade ju bestämt sig att de inte skulle ha någon kärnkraft och de var då liksom helt förbannade på Sverige därför att Barsebäck ligger bara 2 mil från Köpenhamn. Så de höll ju på från 70-talet, alltså i princip så fort det hade öppnat så hade de en massa demonstrationer och de jagade upp sina politiker som skickade ampra brev till sina svenska kollegor och sådär. Och sen så hade vi då kärnkraftsomröstningen 1980.
1990 och det dröjde ytterligare ett antal år. Ja, det var, ni vet, det var ju det här med tre alternativ. Den skulle, vad det skulle den på 10 år eller på 30 år. Det var en himla röra. Men sen så kom det ju då en massa regeringar av olika slag, men framförallt SOSE och Miljöpartiregeringar, som bestämde sig för att kärnkraften i princip skulle fasas ut i Sverige. Och Barsebäck var det första kärnkraftverket som rök, mycket på grund av läget där och att danskarna hade hållit på så länge och bråka. Mm. Så sedan nedläggningen, sedan de stängde, tryckte på knappen, så har de hållit på att montera ner det, och det håller man fortfarande på med. Men det som var intressant igår, det var att Sveriges Television la upp sin hemsida att Barsebäcks ägare vill bygga nytt kärnkraftverk. Kommer positiva signaler. Ägaren till Barsebäck vill bygga nytt kärnkraftverk. Nu presenterar de sin vision, ett nytt verk som ska stå klart under 2030-talet. Vi har idag inte tillräckligt med energi i Skåne. Nej, det ska gudarna veta. Och vi vill bidra med lösningen, säger Åsa Karlsson, vd för Barsebäck Kraft. Mm. Och är det då så, Ingrid, att det här förmodade nya kärnkraftverket ska byggas på samma ställe, eller? Ja, och det jag inte riktigt fattar, därför att den här nedmonteringen ska ju pågå till 2028, och hon, den här vdn, hon fick frågan i det inslag som vi inte kan visa eftersom det kommer från Sveriges Television, ni vet ju hur de håller på med sina copyright-strikar. Där säger hon så här, att jag fyller 65 2034 och då hoppas jag att det står klart. Och det kan ju inte bara ta 6 år, men det är möjligt att det finns plats, alltså att det är ett så stort område så att de kan bygga på samma område men inte där det gamla har stått, så att säga, för det står ju kvar. Ja, jag bara tänker att jag är helt för kärnkraft, men ett av argumenten mot Barsebäck var ju just att placeringen kanske inte var helt klockren. Alltså, skulle det hända någonting så är det ju, alltså det går nästan inte att placera det på ett ställe med mer människor omkring, med Köpenhamn alldeles i närheten, Helsingborg, Malmö och så vidare. Det är extremt tättbefolkat där, så jag tänker liksom att för vad jag förstår så måste kärnkraftverk ligga vid kusten, för man använder havsvatten för att kyla. Ja. Men hade det inte då varit bättre att lägga det på andra sidan Skåne, tänker jag, spontant. Ja, där det är lite mindre människor i närheten. Ja, alltså, men alltså, det är ju inte meningen att det ska hända någonting. Det har ju hänt ytterst få olyckor. Och om vi då räknar bort Tjernobyl, som ju var helt stolligt därför att sovjeterna inte hade skött det ordentligt och inte fattade vad det var som hände och sådär, så har det ju inte varit många olyckor, och faktiskt inte med väldigt många döda heller. Och nu är ju tekniken ännu mera säker. Så att men jag tror att det är ju så att man har ju sagt att man får bara bygga ny kärnkraft där det redan har funnits kärnkraft. Dock inte Barsbäck, för det har man tagit bort helt och hållet. Men det är ju bara ett beslut som går att ändra, naturligtvis. Så jag tror att det är så att man, det var, fast för den anledningen att man la det där, därför att man tyckte att liksom läget där vid Öresund med havsvattnet, och, ja, att det var perfekt. Ja, alltså kärnkraftverk måste ligga vid kusten, vad jag förstår, just av den här att man använder havsvatten. Men du, ska vi höra ett superkort klipp om kommunalrådet då, som ju är både glad och ledsen över sakernas tillstånd? Ja. Kävlinges moderata kommunalråd Pia Almström är nöjd med planerna på att Barsebäck Kraft ska bygga ett nytt kärnkraftverk. Det går i linje med vad Pia Almström själv arbetat för. Jag tycker det är väldigt positivt. Samtidigt känns det ju lite tråkigt att det var det vi sa redan då när man stängde Barsebäck 1 och 2, att det här kommer inte att fungera i längden. Skåne kommer att bli utan baskraft. Men vi har ju sett nu vad som händer när man blir utan baskraft. Jag är väldigt positiv. Tyvärr kommer det ta lite tid innan det är igång. Sa Pia Almström, moderat kommunalråd i Kävlinge. Ja, Barsebäck ligger alltså i Kävlinge kommun. Järre, där jag växte upp, ligger i Lomma kommun. De är grannkommuner då. Ja, så är det. Och det är klart att hon är liksom, att det är bitterljuvt. De sa ju redan då, det här kommer ju inte att fungera. Vi behöver kärnkraft i Skåne som baskraft. Men alla dessa sosar och miljöpartister bara vinka, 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 vinka. Och
Alltså jag har alltid tyckt illa om vindkraft, för jag tycker att de här snurrorna är så fula och de förstör landskapet. Och dessutom så dör en massa fåglar och de för väsen så att folk blir sinnessjuka alltså. Mm. Och vill flytta därifrån men får inte sålt husen och så. Men nu har ju verkligen vinden gått upp för oss att själva systemet fungerar inte om man inte har planerbar el, det vill säga vattenkraft eller kärnkraft, som hela tiden pumpas in i systemet. Vindkraft är bara det som, tjup, nu kom det lite extra här och så sjunker priserna för nu blåser det. Men du kan inte använda vindkraft som basel, det går inte. Därför när det inte blåser så kommer det ingen el. Så är det. Men vi har ju ett annat problem här i Skåne, nämligen danskarna. Ja. Ni vet alla våra danska vänner att vi älskar er, men så, ta nu inte illa upp. Men det finns en del stolle danskar, om vi säger så. Alltså, de i Danmark har ju varit väldigt emot kärnkraft i alla tider, eller åtminstone att ha den själva. De har ingenting emot att importera el från Sverige. Mm. Nej. Och jag kan hålla med om argumentet att placeringen av Barsebäck så nära Köpenhamn är kanske inte helt optimal egentligen. Men visst, bortsett från det. Men nu är de ju helt pionjärer inom danska antikärnkraftsrörelsen förfasas av planer på nytt Barsebäck. Ja. Det är så typiskt Sveriges Television. Då letar de upp ett övervintrade som var med då redan på 70-talet. Och de var aktiva från mitten av 70-talet till dess att Barsebäck stängde reaktor 1 1999. Och de heter då Bente Miller och Sigfrid Kristiansen. Mm. De är 73 och 79 år gamla och de får ju då säga i ett inslag där att nej, men åh, vad det är så hemskt, vi fick ju inte stå, nu ska de åh. Och det kom ju vi osökt att tänka på Ernst Hugo Järegård från tv-serien Riket. När han går upp och ställer sig på taket till det stora sjukhuset Riket, som egentligen heter Rikshospitalet, och tittar i sin kikare på Barsebäck. Vi vill inte undanhålla er detta, så vi tittar på ett klipp. Varken eller himla jorden om du vill. Tack, ni svenska vakttorn. Med plutonium tvingar vi dansken på knä. Här, Danmark. Utskitet av kalk och vatten. Och där, Sverige, hugget i granit, dansk jävlar. Dansk jävlar! Som ni vet så undviker ju vi att svära både här och i vardagslivet. Men det här är så roligt så att vi kan inte låta bli att visa det. Det är en klassiker. Det är verkligen en klassiker. Dansk jävlar. Och Ernst Hugo, ja, han var otroligt speciell och charmig. Men du, Ebba Busch. Får jag bara säga att vi kan väl uppmana våra danska lyssnare att skriva kommentarer om detta. Vad tycker ni? Hur går debatten? Ja. Har det uppmärksammats i Danmark eller är det bara de här övervintrade kommunisterna? Som... Ja, precis. Det vill vi gärna höra från danska vänner hur ni tänker kring det här. Men det jag skulle säga var att Ebba Busch blev ju grillad i Agenda, Ingrid, igår. Och det såg du. Ja, det gjorde jag. Det var hon, Camilla Kvartoft, som intervjuade. Och det var ju de som hade gjort
de här inslagen från Barsebäck och så att de visade i programmet. Och sen så fick då Ebba Busch svara på frågor. Och så tog liksom Camilla Kvartoft upp det. Och här skriver ni och kärnkraft och kärnkraft och kärnkraft och kärnkraft och kärnkraft. Och ni, men, vindkraften då? Vindkraften då? Ja, men nu har vi ju pratat i hur många år som helst om bara vindkraft och aldrig nämnt ordet kärnkraft. Så det kanske inte är så konstigt om det här tog upp stor plats i Tidöavtalet. För det är ju det vi måste ha. Och Kvartoft, hon tjafsade på. Åh, det var som ingen måtta. Men Ebba Busch, hon höll sig cool, lugn hela tiden. Och så avslutade hon hela programmet med att säga så här. Den bästa tiden för att bygga ny kärnkraft var igår. Men den näst bästa är imorgon. Touché. Touché, Ebba. Ja, då lämnar vi kärnkraften därhän för en stund och går in på skräckväldet. Ingrid, det låter något detta. Jag tror att liksom själva grunden till vår idé här på Vinkel idag var den här krönikan som ligger överst här i vårt manus av Anna Dahlberg. Där hon faktiskt, det är lite ömsom vin, ömsom vatten tycker jag när hon skriver. Ibland är hon bra, ibland är hon jättedålig. Vi ska säga att hon är ledarchef på Expressen. Precis, precis. Men här har hon faktiskt skrivit en mycket bra och intressant och väldigt, ska vi säga, välresearchad ledare med rubriken Svartmålningen av högern har spårat ur. Mm. Precis, och så tar hon ett antal exempel då, och kvotflyktingarna, alltså vi tog emot 5000 förra året, eller om det är det här året, men det ska nu ner till 900. Mm. Och då så skriver hon så här att den här bilden måste ju nyanseras, det var totalt bara 23 länder i hela världen som tog emot kvotflyktingar, FNs utvalda. Och Sverige tog emot flest av alla länder i EU. Det var bara 10 länder inom EU som tog emot, och Sverige tog emot flest. Inte bara i förhållande till vår storlek, utan i absoluta tal. Alltså EU hade totalt i slutet av augusti i år tagit emot 7800 kvotflyktingar, varav 5000 kom till Sverige. Fattar ni hur vem var det som sa det? Jo, det kommer ju Marcus Oscarsson. Det är, vi ska visa ett klipp med Marcus Oscarsson. Här säger det. Varför ställs inga frågor, men varför ska vi ta emot så många? Det var det inga journalister som frågade. Aldrig i den riktningen. Frågor i den riktningen från journalisterna i mainstream media. Och så skriver de det här med transitcenter. Alltså att folk inte ska kunna flytta till Malmö till exempel. Och där vänta på om de ska få ja eller nej, och får de nej så försvinner de. Då säger hon att detta hade vi under 2003 till 2006, och hon har pratat med en person som jobbade med en av de här fem transitenheterna, och han beskriver verksamheten som supereffektiv. På undervåningen fanns ett kontorsdel, och på ovanvåningen bodde de asylsökande. Och man började redan samma dag som de anlände, till fot- och fingeravtryck, undersökte identitet, utredde resväg och försökte ta reda på var från personen går. Det vill säga väl sig självt, Maria, att har man dem på ett ställe så blir det mycket mer effektivt. De kan inte bara avvika, de kan inte påstå en massa saker rakt ut i luften, därför att det sitter utredare där som har dem mitt emot sig. Precis, och hon citerar ju då den här personen. Många fick beslut inom loppet av dagar eller veckor. Det var inte ovanligt att försvunna, borttappade pass dök upp när det stod klart att man skulle återvända hem. Vi såg en rejäl minskning av antalet asylsökande när det blev uppenbart att det inte var någon idé att söka sig till Sverige om man saknade asylskäl, förklarar min källa. Han jämför med dagens asylprocess inom Migrationsverket, som han beskriver som baktung och otroligt ineffektiv. Det var ett historiskt misstag att avveckla transitenheterna, konstaterar han. Men då var det väl någonting att, åh vad synd, och ska de sitta där? Jag menar, om du verkligen har flytt från krig och tortyr och elände, så kan jag ju liksom tänka mig att sitta på ett svenskt transitboende i några veckor är kanske inte det absolut mest vidriga du har råkat ut för i ditt liv, eller? Naturligtvis inte. Och detta är ju bara, visar ju bara hur totalt världsfrånvända journalisterna har varit. För det som händer nu med alla dessa, hur man ger sig på och ställer kritiska frågor som
till Ebba Busch till exempel. Det är ju det journalister ska göra. Mm. Journalister ska granska makten. De ska ställa svåra frågor och kritiskt granska vad makten håller på med. Det är ju bara det att det har de ju undvikit under 8 år när de rödgröna satt. Så nu är det ju allt fler människor som märker att något har plötsligt ändrat. Min hjärtedotter sa häromdagen till mig när jag var hemma hos henne, så sa hon att hon hade tittat på TV4 på morgonen. Och så sa hon, Elisabeth Svantesson, den nya finansministern, var där. Journalisterna ställde kritiska frågor till henne. Det var liksom en helt ny upplevelse för henne. Ja, ja, ja. Fler och fler inser ju nu när journalisterna gör sitt jobb, även om de tar i för kung och fosterland och det blir patetiskt och löjligt ibland. De gör trots allt sitt jobb nu, och nu blir det uppenbart att det har de inte gjort under de föregående 8 åren. På grund av den egna politiska biasen. Mm. Biasen kan man säga så. De enda egna preferenserna. Återvandring är ju då hennes sista punkt här, va? Ingrid Anna Dahlberg. Och hon konstaterar att det är inte heller något märkvärdigt egentligen. Vi har tidigare gett stöd till grupper som till exempel chilenare, bosnier och vad det nu är det som har velat återvandra. Men att hon är kanske lite inne på det här att i Danmark så kan den som återvandrar få med sig 140 000 danska kronor i startkapital. I Sverige uppgår resebidraget till maximalt 10 000 kronor för en vuxen person och som mest 40 000 för en hel familj. Och det är onödigt snålt och snårigt. Vill man verkligen skörda frukterna av återvandring så måste man kanske satsa lite mer på den biten då. Och man ska komma ihåg en sak också, Ingrid. En del människor reagerar kanske lite sådär från höften när man pratar om återvandringen. Åh nej, och vad synd. Men tänk så många människor som finns i Sverige som faktiskt inte mår bra här. Ja. Om de fick lite hjälp skulle må mycket bättre i sitt hemland. Ja visst, och då kommer alltid det här. Nej, de har minst redan fått så mycket skattepengar, de ska inte ha en krona mer. Nej, men det är helt fel tänkt. Det är klart att vi ska satsa pengar på det. Det blir ju en vinst för oss. Alltså, de försvinner härifrån. Vi behöver inte fortsätta betala deras tolkar och allt vad det nu är de ska ha hela tiden. Utan vi tar en engångssumma. Det är till och med så att för att ett land ska överleva så pengar, alltså även om vi skulle bli väldigt fattiga i Sverige, behöver gå tillbaka flera decennier i tiden eller kanske till och med ett sekel, det går alltid att jobba sig ur det. Men om vårt folk försvinner, då är allting borta. Det är därför vi måste se till att så många som möjligt, inte för att vi avskyr dem, utan därför att vi som svenska folket vill överleva som ett folk. Och att vi har den oomkullrunkeliga rätten till vårt och våra förfäders och våra kommande generationers land. Mm. Precis, och i förlängningen är det mycket bättre för, alltså i det mänskliga tillståndet, Ingrid, är ju sånt att man i grund och botten trivs bäst i sitt hemland. Sen är det inte alltid möjligt, det finns, jag menar, jag kan verkligen förstå om man inte har lust att återvandra till Nordkorea till exempel, eller du vet, den stilen, eller om det, men jag menar, det är många, många länder som, där det faktiskt inte är aktivt krig längre, jag menar, var det inte jättelänge sedan det blev fred i Somalia till exempel? Varför? Vad gör alla somalier här? Det är ju därför att politiken har varit fel under så många decennier. Alltså det här med, om de är flyktingar, då ska vi naturligtvis skydda dem under tiden de behöver skydd. Sen borde ju naturligtvis huvudregeln vara att när kriget tar slut, när inte din förföljelse gäller längre, då ska du återvandra. Ska vi hjälpa dig med det? Mm. Men här har ju hela vänstern varit inriktad på att det måste vara permanenta uppehållstillstånd och att de ska integreras. Varför ska de integreras när tanken är att de ska åka tillbaka? Det är ju där det gick snett allting. Och nu är det ju vi som vill att de ska åka tillbaka, som vill säga till svenska folk, vi är de onda. Och de som vill ösa pengar över människor som lönar oss med gruppvåldtäkter och förnedringsrån. Det är vi som, det är de som vill det. Det är de som är de goda. Du, Ingrid, vi ska ta och kolla på ett litet klipp här med Henrik Jönsson som är något väldigt intressant på spåren. Ja,
Han menar att journalisternas förändrade beteende till stor del handlar om att de är rädda för att förlora sin makt. Vi kollar. För han säger ju att det, man vet inte att det just är de tuffare reglerna som lagarna och som är det som har lett till att det har blivit bättre. Det kan också vara att man har satsat så väldigt mycket på förebyggande arbete av olika slag. Det är dock ingen som ifrågasätter det förebyggande arbetets betydelse för att förhindra framtida kriminalitet. Man anför bara att Sveriges unikt ensidiga fokus på just progressiva insatser sannolikt bör kompletteras med de åtgärder som våra mindre kriminalitetsdrabbade grannländer redan tillämpar. Men anledningen till den progressiva rörelsens ensidiga fokus på just socioekonomiska frågor är ytterst inte en strävan efter en effektiv kriminalpolitik, utan ett försvar av deras egen verklighetsbeskrivning. När Sydsvenskan skribenten Moa Berglöf bittert anklagar politiker som hon inte gillar för att luras om brottsligheten, agerar hon inom en polemisk tradition där ett progressivt mål anses helga bedrägliga medel. Med Brottsförebyggande rådets fallande brottsstatistik som utgångspunkt insinuerar Berglöf att eventuell oro över den växande gängbrottsligheten är alarmistisk högerpopulism. Det är förstås mycket, mycket bra att Sveriges sammantagna brottslighet är fallande, men samtidigt har våldets karaktär förändrats i grunden. Det är sant att den självrapporterade utsattheten för brott mot person minskar för tredje året i rad, men det är även sant att Sveriges redan unikt höga antal dödsskjutningar fortsätter att öka. Att försöka framställa en situation med minskande personbrott och ökande skottlossning i det offentliga rummet som en progressiv seger är inte bara ohederligt, utan direkt oansvarigt. Denna typ av budskap reproduceras just nu av en krympande skara progressiva aktivister som inmålade i ett ideologiskt hörn försöker övertyga en allt mer tveksam publik om att allt som är dåligt i Sverige antingen är påhittat av eller orsakat av rasister. Att försvaret av de progressiva problemlösningarna i allt högre grad kräver att man förleder snarare än förklarar beror på att dess företrädare prioriterar ideologisk renlärighet framför effektiv problemlösning. Eftersom den progressiva rörelsens maktanalys entydigt betraktar människan som ett resultat av de förutsättningar som samhället gett henne, är det endast genom förändringar av samhällets maktstrukturer som oönskade beteenden kan förändras. Om en individ blir väldigt, väldigt framgångsrik så betraktas detta som ett resultat av strukturella privilegier. Om en annan individ blir kriminell så betraktas detta som ett resultat av strukturellt förtryck. Den progressiva rörelsen förfäktar denna instrumentella människosyn eftersom den förlägger makten att styra både samhälle och människa till deras egen maktanalys. Föreställningen att individen skulle äga personlig agens och därmed vara ansvarig för sina egna gärningar hamnar därför i direkt konflikt med den strukturella maktanalysen, och det är denna instrumentella människosyn som uttrycks genom den omhuldade förklaringsmodellen socioekonomiska faktorer. Den högstämda oro som många just nu uttrycker inför Sveriges nya kriminalpolitik har mindre att göra med omsorg för demokratin än med rädsla för att den nya kriminalpolitiken faktiskt kanske ska fungera och därigenom kullkasta den progressiva rörelsens makt. Yes. Spot on, Henrik Jönsson. Och som sagt, jag upprepar igen, vi tycker det är bra att journalisterna har börjat göra sitt jobb, nämligen att granska makten. Men de har undvikit det, och det handlar då inte om något annat än att de själva tillhör den här progressiva
rörelsen, delen av samhället som trots att man i decennier har skyllt på socioekonomiska faktorer och bara öst pengar över utom kontrollområdena och nya fritidsgårdar och basketplaner och allt för det. Och det har bara blivit värre och värre och värre. Så är de rasande över att vi har fått en regering som vill pröva något annat. Exakt, därför att de är rädda för att det kommer att fungera. Så en gång för alla så har de, får de byxorna nerrivna. Och det gillar inte journalisterna. Deras risken är att hämnden blir gruvlig, Ingrid. Är det något, alltså, väldigt många journalister har en otroligt upplöst självbild. Ja. Så att ja, vi ska nog förvänta oss fortsatta försök till, vad ska vi säga, knivhugg i ryggen på den nytillträdda regeringen. Det tror jag. Ja, men du, jag tänker så här också. Att någonstans så är det ju så här att journalisterna har ju också uppfattat att den här regeringens ministrar är betydligt skarpare än socialministrarna och framförallt miljöpartisterna. Och det kanske varit lite av det att så tröga, vi kan inte ställa sådana frågor till dem och då kommer alla att se hur dåliga de är. Nej, vi struntar i det. Men här vet de att de kan gå på hårdare och de vill gå på hårdare. Men jag tror att det ligger någonting i det här att de ser att det här är välutbildade människor som i många fall kan sina områden och är skickliga. Ja, vi får se. Det ska bli intressant att se hur journalisterna tar sig an den nytillträdda regeringen framöver och även nästa då, för att just, är det någonting journalister inte gillar så är det ju själva framstå i dålig dag och, vet, och som lite dumma och sådär va? Så att, Och det var därför som Marcus Oskarsson blev så omdiskuterad efter det här klippet som är gjort för några dagar sedan, tror jag, kanske till och med någon vecka sedan. Han är ju då TV4s politiska expert, kan man säga. Han har, de har något inslag med honom som heter Marcus svarar och förklarar. Och då hade de då haft Maria Malmer Stenergård, en av våra favoriter i programmet, och ställt en massa frågor till henne. Och hon är ju också väldigt, väldigt bra och tydlig, klar och tydlig, svarar på frågor. Och hon frustrerade, jag ska bara säga, hon frustrerade ihjäl programledarna, inte minst den manliga programledaren här, försökte med liksom diverse olika så här, lite härskartekniker och lite snyft och är det inte synd och så, men hon föll inte alls i, för det att hon skulle framstå som hård och kall och så, utan hon höll sig bara till sin, du vet, det hon ville säga, och hon höll sig lugn och hon gjorde ett jättebra intryck. Så precis när de har intervjuat Maria Malmö Stenergård så går de ju då nu i det här klippet som vi ska säga nu vidare till Marcus Oskarsson för en kommentar. Och jag vet inte, de hade kanske tänkt sig att han skulle säga någonting annat än vad han gör. Ja, eller? Det tror jag, därför att alltså, han är ju också sån, man vet aldrig riktigt vad man får, ibland är det superbra, ibland är det så PK så det liknar ingenting. Så de kommer ju då nästan snyftande över till hans hörna av studion och förväntar sig och får stöd att han ska säga att hon gjorde mycket dåligt ifrån sig och att hon inte svarade på frågorna. Och då ska vi se vad som hände. Till Marcus Oskarsson som står här nere och förstås har lyssnat på migrationsministern. Dina tankar om de besked vi får här? Jag tycker att hon är en av regeringens absolut skarpaste ministrar. Hon är kunnig, hon är retorisk, hon är rapp och hon har också en sympatisk stil. Och när hon talar tycker jag att det är på ett naturligt och avväpnande sätt. Och det här är också ett känsligt ämne för många. Så hon är en av de största tillgångarna, skulle jag säga, för regeringen Kristersson. Hon är ju som en politiker som brukar vara och svarar inte på frågorna egentligen. Jag tycker hon svarade på frågorna faktiskt. Ja, du tycker det. Ja. Det talas ju då från regeringens sida om en paradigmskifte, en historisk omsväng. Ja. Är det det? Ja, det här tror jag är den största vinnarfrågan för Moderaterna och Sverigedemokraterna nu under regeringsstyret. Att det blir en kraftig minskning av invandring, sa ju Ulf Kristersson igår i partiledardebatten. Och jag tror att här har de stora möjligheter att vara en av de valvinnande frågorna inför nästa val. För det är ju så att Sverige har ju tagit emot väldigt, väldigt många
under de senaste 10 åren, hon lyfter fram det, dubbelt så stor asylmottagning som de andra nordiska länderna tillsammans. Så det kommer ju bli ett paradigmskifte om man går ner till EUs miniminivå. Det talade också Löfven om, fast han levererade ju aldrig det. Men finns det bara saker att vinna? Vi läser till exempel i Aftonbladet idag om intern kritik från Migrationsverket. Många saknar medmänskligheten. Kan det inte finnas en sån aspekt i de här hårda orden så att säga? Jag tror ju att varje gång de får en tuff fråga från media kring det här Moderaterna och SD, så vinner de på det på sätt och vis. När det gäller Migrationsverket, det är ju opolitiska tjänstemän. De ska ju egentligen inte komma och ha synpunkter på vad har regeringen för politik nu. Då kunde de ju lika gärna ha synpunkt på när det var hög mottagning att det kommer för många. Det fanns säkert någon som hade det då också. Sen privat kan man ju alltid ha synpunkter. Men de har ju fått kritik till exempel att man gör kraftig neddragning när det gäller kvotflyktingar. Men samtidigt, om man tittar hur det har varit tidigare och förra året, har ju Sverige tagit emot skyhögt många när det gäller kvotflyktingar jämfört med de andra länderna. Då kunde egentligen medias frågor lika gärna vara så här. Men varför har ni politiker i Sverige tagit emot så enormt många migranter till Sverige jämfört med de andra länderna? För det är alltså enorma skillnader här. Men de frågorna får man ju inte. Och därför, ni är ju helt att man ska ju ställa liksom kritiska frågor. Men jag tror att det som har skett de senaste åren från media när man har ställt tuffa frågor, och statistiken pekar på något helt annat. Att Sverige tar emot liksom 80% av kvotflyktingar vissa perioder i hela EU. Då tror jag att då vinner de partierna på det som vill ha en väldigt restriktiv politik. Och då har vi också sett Sverigedemokraterna ökat 9 val i rad och har nu över 20%. Men som sagt, det är ju en kraftig åtstramning av migrationspolitiken. Ja. Vilka reformer tror du kommer genomföras först? Det är ju svårt att veta vilka de tar snabbast. Jag tror att det blir nog framförallt reformer när det gäller att minska inflödet. För sen har man ju också integrationen. Och det är ju liksom en oceanånga lite grann att vända. Det tar lång tid. Så att jag tror att man lägger i framkant de reformerna som innebär att man minskar på mottagning till Sverige. Och där tror jag att det ganska snabbt kan komma kraftiga reformer. Här vill de ju också visa att vi har en helt annan politik än vad SMP-regeringen hade. Men jag tror också när vi går till val om 4 år, då kommer Socialdemokraterna inte att gå på val på att öka invandringen till Sverige. För det kommer inte att funka i valet för dem. Då kommer de att förlora valet en gång till. Så jag tror att de kommer också att lägga om sin politik. Det blir den danska modellen i Sverige, tror jag, för Socialdemokraterna. Mm. Ja, det är så intressant. Alltså, de här reporterna, de blir ju helt förtvivlade. Först har Maria Malmö kört över dem och nu kör Marcus Oskarsson över dem. Ja. Det ser ut som att de har sålt smöret och tappat pengarna in och de försöker sådär lite snyftigt. Ja, och, ja, men det är många som säger att bara ta med mänskligheten. Ja. Det är särskilt en manlig reporter. Mm. Han är mer snyftig än vad hon är. Mm. Hon försökte mer sådär liksom, ja, hon som alla politiker svarar hon inte på frågor. Jo, jag tyckte hon svarade på frågorna. Mm. Mm. Ja, det tycker du, ja. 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 Nej, men det som är så väldigt intressant här, det är ju att Magdalena Andersson inte kritiserade regeringen för invandring och kriminalitetspolitik. Så därför så är det ju, när journalisterna ska få någon att säga att det här är fruktansvärt, så får de inte med sig det största partiet, utan de får de välja liksom Annie Lööf eller Märta Stenevi, de här hemska människorna. Och som Marcus Oskarsson konstaterar, sossarna kommer ju inte att gå till val på att öka invandringen. För då förlorar de en gång till. Mm. Och jag hoppas nästan att de går till val på att öka invandringen. För att det hade vi varit säkra på att de inte kom till makten igen. Men som sagt, det är ju det att sossarna vill ha hög invandring. För de behöver nya väljare. Men det är ju redan så många som har kommit in. Och som föder en massa barn och som kommer att fortsätta rösta på sossarna. Så att jag tror att de förstår att nu gäller det att dra i bromsen. Men de kunde inte göra det själva så länge de var i klorna på Centern och Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Och det är därför, som vi har sagt flera gånger, de kommer att närma sig SD. Mm, mm. Jaja, sossarna är ju det ultimata maktpartiet. Så att vad som än krävs. Men redan nu har de ju lappkastat vad det gäller lite både det ena och det andra, och låtsas som att så har vi alltid tyckt. Och Magdalena Andersson försökte ju påstå, konstaterade vi i senaste podden, att de drog i bromsen redan 2015 och la om MIG-politiken och så vidare. De drar sig inte alls för att ljuga helt skamlöst heller. Nej, men därför att det är ingen mer än du och jag som synar dem.
ja, det är väl några till är det väl Ingrid, men nej, visst, och som sagt, folk som inte har som yrke att sitta och granska nyheter hela tiden kommer kanske inte ihåg vad Magdalena Andersson sa för 2 år sedan, eller någon annan. Ja, nej, det ska bli intressant att se vad som händer framöver, Ingrid. Ska vi ta en liten sväng kring en smutsig bomb och en galen plan? Ja, vi pratade om det i fredags, om den här smutsiga bomben som ryssarna hade upptäckt att Ukraina planerade att göra genom någon slags underrättelseinformation. Jag såg någon som har skrivit på Twitter idag att de hade... att Liz Truss hade varit vårdslös i användandet av sin mobiltelefon. Nej, just det, det var inte det, utan det var här med Nord Stream. Mm. Precis innan det small så hade hon skickat något sms till någon We're on it eller någonting sådär. Ja, sånt samma. Men de hade ju fått ut det här att Ukraina planerade att tillverka smutsig bomb, och det är alltså en bomb fylld med radioaktiva partiklar. Det är alltså inte en kärnvapenbomb. Men, och ryssarna fick då tag i detta, så Shoigu, deras försvarsminister, ringde upp den brittiska försvarsministern, den amerikanska och den franska, och genast så visade ju sig då att han hade rätt i att de inte kände till det här, att det var Ukraina som hade liksom gone rogue, bara hittat, ja, att de skulle göra det här i smyg. Men då kan vi säga så här att det var ett mycket bra drag att han gjorde det, för att nu är planen avbruten, om än man aldrig kan vara säker på att de inte kommer tillbaka med den. Så det är ju skönt att fåglarna har bekräftat det, att nu sedan det kom upp till ytan så har det stoppats. Och fåglarna bekräftar också, och fåglarna är alltså mina hemliga underrättelsekällor, att det var som du trodde, att det var deras underrättelsetjänst som hade kokat ihop det utan att informera Zelensky eller hans kansli. Och man kan säga att det har aldrig funnits några smutsiga bomber. Det är 2 länder som har försökt tillverka sådana här. Irak, de gjorde det för att de ville skjuta mot Iran, men när det kriget pågick, och så var det Israel som byggde 20-tal bomber för att testa om det gick. Men båda de här länderna kom fram till att det gick inte att kombinera sprängmedel och radioaktiva element för att uppnå spridning och effekt. Och dessutom är det så att om de hade lyckats och smälta av den och då sagt, det var inte vi, det var Ryssland, så är det så att det går alltid att se var det här radioaktiva materialet har kommit ifrån. Det finns alltså detaljerat, man kan hitta var det kommer ifrån. Så då hade världen genast sett att det var inte Ryssland, och den innehöll inget ryskt sånt här radioaktivt material. Och en massa andra saker. Men det som är skönt är ju att för stunden så är denna planen avbruten. Okej. Vapnen till Ukraina hittade i Sverige, har du också lagt en rubrik om, apropå det här vill jag veta mer om. Ja, det är ju så att vi varnade ju redan tidigt via fåglarna att det var en väldigt dum idé att skicka vapen till Ukraina, eftersom det är på många sätt en skurkstat, och vi vet att det försvinner vapen hela tiden. Vi vet nu att ukrainska soldater har sålt vapen till Ryssland för att känna sig en hacka för att överleva dagen eller veckan eller året. Och nu så är det liksom svart på vitt att vapen som har skickats till Ukraina av olika länder, västländer, har nu hittats i många länder, bland annat i Sverige. Och då tänker jag så här, visst är det fantastiskt att vi har en riksdag som beslutar att skattebetalarnas pengar och vapen ska skickas till Ukraina för att de sen ska komma tillbaka i händerna på gängkriminella. Dessa gängkriminella som politikerna till varje pris försöker stoppa. Men nu förser de alltså dem med vapen. Fast det tar omvägen om Ukraina. Ja, det har ju glunkats ganska länge om och funnits frågetecken kring var alla vapen, var allt stöd överhuvudtaget egentligen blir av. Du och jag visade ju redan för, kan det vara ett par månader sedan, en klipp ur någon
någon dokumentärfilm eller något reportage som väl CBS gjorde, där de försökte liksom reda i vad blir alla vapen av och hamnar de på rätt adress och sådär. Och det blev ju kaos och katastrof när den publicerades. Jag tror det var CBS, kan ha varit det, typ 60 Minutes eller... Mm. Eller någon, de fick ta ner den från nätet och klippa ja. Om den, för det var för kontroversiellt att säga att det kan vara maffia, det kan ja. Vara säljs till andra länder och det är ingen har någon koll. Och till terroristorganisationer. Europa kommer att få detta i nacken. Först via sanktionerna som kommer att krossa EUs ekonomi, men det går bättre än någonsin för Ryssland. Och det är också det som jag hörde någon säga, att det är intressant, men det var nu Duran, att de här sanktionerna som nu funkar alldeles utmärkt för Ryssland, men som bara skadar oss, det har varit en nyttig lektion för Ryssland, för tidigare har de gått liksom på, du vet, sådär försiktigt fram för att vi är beroende av att sälja till väst och vi kan inte riskera att de utsätter oss för sanktion. Nu har de visat sig att sanktionera på, nej, vi klarar oss ändå. Och de har liksom, du vet, hittat andra kompisar att handla med. Så att det här, alltså, vi kan sälja till Kina och Indien och Sydafrika ja, och allt det där. Så först det att vi blir fattiga och att vi blir av med alla våra vapen, för vi skickar dem till Ukraina. Sen kommer de tillbaka och används mot oss. Alltså, fin fem fel. Ingenting i detta är överhuvudtaget kosher, som man säger. ja, precis. Jag försökte hitta ett ord. Men... Nej, men det är så bakvänt och tokigt från början till slut. Och då måste man förstå då, att som vi har sagt många gånger, att det här handlar ju inte om att rädda stackars Ukraina, utan det handlar ju om en plan som NATO och väst har haft i mer än 10 års tid, men som åtminstone sattes i verket 2014 med den här Majdan-revolutionen, där man hela tiden syftet har varit att hetsa Ryssland att gå in i Ukraina för att få till det här proxykriget. Och deras våta dröm är att Putin ska bli tas bort från makten. Ja, vi följer utvecklingen som vanligt, Ingrid, vad det gäller både eländet i Ukraina och i Sverige och annorstädes. Ja, men det är ju inte bara elände i Sverige. Det är ju det som är att nu kanske vi inte hann att säga det mitt i allt, men ni som tittar på oss varje gång, ni vet att vi är ju jätteglada över den här regeringens nya politik. Ja, självklart. Och, ja, så att vi har ju gott hopp om att det snart ska bli mindre elände i Sverige. Ja, hoppet är det sista som lämnar människan, höll jag på att säga. Det går åtminstone åt rätt håll, känns det som. Det är åtminstone ett fall framåt, eller vad vi nu ska kalla det. Den här nytillträdda regeringen är säkert inte perfekt på något enda sätt eller vis, och vi kommer säkert ha anledning att klaga på dem också framöver, men det är betydligt bättre än alternativet. Sannoliken, och jag menar så att åtminstone så har vi nu påbörjat, vi har tagit de små första myrstegen mot att förbättra Sverige, och sen får vi se hur långt de kommer. Absolut, så är det. Om man gillar det man ser och hör här idag, Ingrid, vad gör man då lämpligen? Jo, då går man in på ingridomaria.se och där hittar man swishnummer, bankgironummer, donorboxen, där man mycket gärna får bli månadsgivare. Då blir ni ryggraden i vår verksamhet. Och så medialink-knappen, och vi tar så gärna emot alla slags bidrag, små, medelstora och stora. Så är det, Ingrid, så är det. Vi önskar er en trevlig vecka fram till på torsdag. Ja. Det är ju torsdagar som gäller nu mer för nyhetsveckan. Och vi lämnar idag med orden: Gud välsigne er. Gud välsigne er.